Så låt röda hjärtan slå, låt röda hjärtan slå. Tillsammans ska vi segra, ska vi stå. Med två nyförvärv, Robin Bullen Pettersson och Kim Ekberg. För det första, välkomna till KSK. Tack så mycket. Robin, vad har du för bakgrund då som fotbollsspelare? Ja, det är Värmål från barnsben till 18 och sen har jag varit runt lite. Men jag är i KSK. Du har varit runt mycket, du har ju varit i KSK innan också. Ja, man måste ju testa lite. Ja, jag menar det. Ja, men kul att du är tillbaka. Tack. Kim då, det är första gången i KSK va? Ja, jag har spelat i Värmål hela mitt liv, sen gjorde jag en liten turné i Vie. Sen kom jag till Bonsevän och körde två säsonger i A-laget och sen spelade KSK. Ja, just det. Du är född 99, så du är 20 år. 20 år. Ja, Bullen är... 90, ja, näst... 30 nästa år. Ja, just det. Nästan 10 år äldre. Ja, vilken position spelar du på då, Kim? Forward. Ja, forward. Yes. Inte yttermittfältare. Jag kan spela yttermittfältare. Ja. Jag har gjort det också. Ja, du är ju rapp vad jag har sett. Ja. Hur skulle du annars beskriva dig som fotbollsspelare? Målgörare. Ja. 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 Ja, kul. Och Bullen då? Bra, yes. Bössa. Ja, det kan, ja. Kan man tycka. Ja. Ja, nej, men det är väl målfarlig som Kim. Kanske inte lika löpvillig, men... Nej. Och nej. Fötter. Ja, men det... Förståelse. Ja, och ett fantastiskt skott. Ja. Både med vänster och höger. Ja. Och du har ju faktiskt... Du stod i mål förra året, eller de två, ja, senaste åren. Ja, eller fyra senaste åren blir det ju. Ja, men nu blir du utespelare. Ja, behöver du löpa lite. Ja, vad tror ni om KSK-truppen som finns då? Bra trupp. Jag tror att vi kan komma långt med den, tror jag. Mycket framtid. Ja, verkligen. Mm. Jag tror vi kan göra ett fantastiskt bra år med den. Mm. Bara absolut topp tre. Ja, vi kommer få ihop det så bra så det kommer vara topp tre. Mm. Ja, kul. Och så ny tränare Micke Lang. Ja. Och Tillan. Mm. Så... Ja, de verkar taggade och det är vi med, så att... Mm. Det kommer gå bra. Ja, grymt kul. Vad tror ni om Spessa då? Det var ju en skaplig första matchen då. Ja, det är skönt att få börja med en vinst. Verkligen. Men det är bara att trumma på. Ja. Vi måste ju gå för finalen, så är det bara. Ja, men det tycker jag. När är nästa fight då? Torsdag. Torsdag mot? Baggetorp. Baggetorp, okej. Okay. Ja, vi får hoppas på 3 nya poäng då. Jag vet. Ja, bra grabbar. Är det något ni vill tillägga? Nej. Smack, smack. Ja, precis. Ja. Välkomna igen, grabbar. Tack så mycket.